Ja, det här är ju OIFs gymnastik. Det är vår tävlingsgymnastik som tränar just nu. Vi har tre grupper igång. Vi har nybörjarna, de som har tränat lite längre och sen de som har varit med längst. De här är från 5 år uppåt. Ja, OIF är ju en stor förening. Vi har 4 sektioner, gymnastiken och sen är det friidrotten, det är atleterna och skidsektionen. Och skidsektionen har också lite cykling på schemat där. På föreningsdagen den 21 maj så tänker vi att vi ska vara med och försöka visa upp lite olika delar av vad vi gör i föreningen. Vi kanske kan göra någon liten hinderbana för barn, vi kanske kan ha någon stå på händertävling eller någonting sånt. Jag hoppas att folk ska få upp ögonen för de olika föreningar som finns i Åtvidaberg och att man börjar vara med kanske man inte har varit förut. Prova på någonting nytt som man kanske inte har gjort tidigare. Föreningslivet betyder jättemycket för en kommun. Det betyder att det är många som kan röra på sig. Man kan prova på grejer som man kanske inte skulle ha gjort innan. Och håller kanske många borta från dumheter. Så nu tycker jag att alla ska komma och träffa oss från OIF på föreningsdagen den 21 maj.